stark. Ställ dig på en rad här. Det är min ring. Min ring. Okej, okay, du får börja. Ja. Vi ska göra precis. Ja. Han har också varit med och byggt. Eller hans pappa har det. Vi har ju också varit med. Har du förtur då? Ja. Och Pille och pappa har det. Du får välja vilka kedjor. Ställ och prova. Och sen fastnar man med huvudet. Vi hoppar ut här, hoppar in där borta, så kör vi en kö så här.
Kalle, ne gitti? Yeni. Profile. Profile. Yeni. Ne ström? Lånar du bara eller nästa? Nej, men hon. Hon är så jävla kattig morgon alltså. Vill du låna nästa då? Jag har den nästa. Jag har den nästa. Du tror inte det blir kallt om vi lägger dem här in? Jag har bytt det, jag har bytt det! Vad fattar du då? Han är i den då. Gå in! In, in, in! What?
Stefan kommer snart. Var beredd då. Nej, Max går väl in. Max in. Byta nu. Men jag vet, de anfaller. Så kan man inte. De måste få bort pucken. Nej. Vilde! Ninne! Hej! Kom igen nu! Jag har tittat på min pappa. Jag har tittat på min pappa.
kvar. En till ut. En till. Thank you.
vattensved. Ja. Olli sopar på en riktig tappning. Bra bit, Alex! Kör! Bra det här, Alex. Han åkte på en riktig... Men såg ni min open eyes? Jag såg ni min open eyes? Han tappade handsken. Såg ni min open eyes? Han tappade handsken. Eller ja, såg ni min tappning? Han tappade handsken. Jag var open eyes. Kille, du kom!
Sen kräkning där till fan. Så du kan kräkning fan. Jag ska kräkning sen. Han var fjol. Roma! Kämpa! Roma! Där uppe! In! Jag såg på det.
Alex, nu! Alex, det är bra! Vänta! Det här var kul, alltså. Alex, åh! Nu! Tack för att du är med dig. Varsågod. Men den hinner av. Han har varit inne i över en minut. Från Sam. Jag har en sån till dig sen. Tack. Efter. Han har lite skit. Max, du kan byta. Nej, du kan inte. Nej, nu! Sopa killa! Och han får pucken såklart. Max, över! Över! Som börjar grina. Alex! En till, en till! Bra! Jag väntar här. Gustav, när du går ner i Butterfly, då flyttar du äcken. Liksom, de lurar dig liksom så här. Så försök att gå så här nära. Och sen liksom, kan du liksom vara så. Bra kört, grabbar! Jag behöver inte vakna här. Tio, kan jag också få mina? De svarta där. Där då. Eller vänta, vad? Kan, det är kanske de där. Ja, det är de där. Jaha. Va? Tio, det var inte vi som skulle. Det var Nacka. Det var Nacka som skulle in i världen. Kan du lägga tillbaka mina skid? Tio. Kan du det? Pappa, jag kan fixa det! Jag kan göra det!